Hur är det perfekta tävlingsupplägget för er? Hur menar du då? Du menar när man kommer till tävlingen? Eller? Mm. Ja, så får ni ställa in tills första klassen. Ja. Det var en bra fråga. Jag har hållit på så länge, så jag har en hästskötare som tar hand om hästarna. Och för det mesta nu så tävlar jag utomlands. Så att då, först så kommer hästskötaren dit och kör hon lastbil med hästarna till tävlingsplatsen. Och sen ska allting bäras ut. Först ska hästarna lastas in eller lastas av och in i boxarna. Sen ska all utrustning bäras ut och sen ska alla boxgardiner upp och vattenhinkar och allting. Så det är väldigt mycket jobb som är gjort innan jag kommer. Jag flyger för det mesta eftersom jag behöver vara hemma så mycket som möjligt och ha så lite resande som det bara går. Så därför flyger jag. Så då kommer jag kanske en dag innan om det är en stor tävling och då brukar jag rida hästarna lite lätt, bara känna att allting känns bra och lite gymnastisera lite grann och sådär. Och sen går man och väljer klasser och anmäler till dagen efter. Och har jag någon häst som behöver tränas mycket så brukar jag göra lite markarbete igen på morgonen samma dag som jag tävlar. Och sen tävlar jag.